things have gone wrong. Tycker om man ska bygga om kommersen? Det är väldigt kallt här. Man står här hela dagen, jag fryser om fötterna. Vad brukar du köpa i allmänhet? Men det fungerar ju. Senast så köpte jag ett kamerastativ. Så den typen av saker. Det har hänt att jag har böcker, även kläder och prydnadsföremål om det är något som tilltalar. Vilka förväntningar har du när du kommer till kommersen? Jag tycker det är roligt, jag tycker det är fullt av liv och på något sätt alla de här grejerna som finns där, de har sin egen historia. Alltså bevara kommersen tycker jag man ska göra, absolut, för den fyller en sån fruktansvärt bra funktion. Det är väldigt många människor som har behov av att köpa begagnat, har inte råd att köpa på nytt och framförallt inte handla på exklusiva ställen som NK och Åhléns och så vidare. Så att det här måste finnas, det här är ett kulturmärkt hus egentligen, så att man egentligen borde bevara det och säkra det så att det är säkert, för det är lite